idag tänkte jag göra en chitchat get ready with me. En chitchat get ready with me. För att det var ett tag sedan, ni verkar gilla dem. Och det är typ så här samtidigt ett sätt för mig att catch up lite mer vad som händer och inte i mitt liv typ. Men jag tycker att vi kör igång på en gång. Nej, det gör jag inte. Först innan jag börjar med någonting annat så måste jag visa den här teckningen. Som ni säkert redan har sett för att jag har delat den på Snapchat, på bloggen, på Instagram och nu YouTube. Alla mina medier. Och förresten, side note, följ mig på Snapchat om ni vill. Jag har öppen story. Ibland. Ibland stänger jag den. Men oftast så är den öppen, så då kan ni följa mig, Helena Ahlborg. Kolla på den här teckningen. Den är sjuk och hon som har gjort den heter Frida. Hon är 14 år. Tänk om hon hade sån här talang när man var 14. Och hennes Instagram är fridan_art. Det skriver här. Så gå in och följ henne. Och gärna lite beröm, för hon är fantastiskt duktig. Jag fattar inte hur man kan göra sånt här med sina händer och ett par pennor. Jag är i extas. Jag har ramat in den. Och den här ska jag sätta upp i mitt rum. Så tack så jättemycket återigen, Frida. Jag har tackat dig på alla medier, men det känns inte som att jag kan tacka dig nog. Nu sätter vi igång. Och jag börjar med samma foundation som jag provade i min förra Get Ready With Me. När jag testade produkter från JFR. Och jag hade inte så jättehöga förväntningar på den här, för att jag hade inte hört så mycket om den. Men den är fantastiskt bra. Nu har jag sett att fler och fler börjar använda den. Men jag hade inte hört när jag fick den. Spelar roll. Det är Milani's Conceal Plus Perfect. 2-in-1 Foundation Plus Concealer. Och jag är färgen 04 Medium Beige. Så jag tar en pump på min beauty blender. Och du brukar ofta sträcka med bara en pump. För den är väldigt bra täckning. Förlåt för att ljuset skiftar så jäkla mycket. Kan tyvärr inte styra över det. Apropå Snapchat, ni som följer mig där har sett att jag köpte en ny dator igår. Jag köpte en MacBook Pro och tidigare har jag använt en MacBook Air. Det är en lite tunnare, lättare dator typ. Men för 2 dagar sedan så bestämde den sig för att helt totalt bara krascha. Det gick inte att starta den på typ 2 dygn. Så jag bara gav upp för att jag kände inte att jag kunde inte få mitt jobb gjort om jag inte hade en dator. Så jag tänkte inte sitta där och vänta på att vi skulle laga den skit. Så jag gick och köpte en Pro då, som sagt. Och det gjorde jag helt enkelt för att den har betydligt mer minne. Och det behöver man när man har liksom filmer och mycket bilder och så, för att det tar upp väldigt mycket minne. Det är liksom stora filer. Ja. Men sen, idag, i morse, så klickade jag på knappen på min gamla dator bara för att se om det hade hänt något nytt. Och då startade den jäveln. Jag har försökt i 2 dygn att starta en helt stendöd dator. Och så går jag och köper en ny för väldigt mycket pengar. Och sen, dagen efter, väljer den sig för att funka. Alltså min otur. Men alltså jag fick igång den ett tag, men sen ganska snart så liksom kraschar den igen. Fast den, alltså den funkar ett tag, men jag skulle inte säga att den är användbar ändå, för att alltså om jag ska sitta och redigera och greja på den och sen så bara kraschar den och allt försvinner liksom var 10:e minut, så är det ingenting att ha. Så att jag ångrar ännu inte att jag köpte det nya. Och när vi pratar om typ dyra grejer, vänta, jag är klar med foundationen, jag ska ha lite concealer och då använder jag Instant Age Rewind concealer. Finns den här att köpa i Sverige? Kommentera. Jag har inte sett den, men jag vill ha den. Jag köpte den här i USA. Hur som helst, när vi talar om dyra grejer så jag la ut en vlogg i, jag vet inte när ni ser det här, men min senaste vlogg i alla fall. Så visade jag lite snuttar på vår nya bil. Och helvete vad ömtåligt det är att visa upp lite dyrare grejer. Jag fick så mycket hat på den videon att jag är bortskämd, att min familj är snobbig. Och så skriver flera stycken att vi är rika som något dåligt. Det är inte dåligt att ha mycket pengar. Och jag tänker inte försöka dölja, eller alltså det är ingen hemlighet att mina föräldrar tjänar bra. Och vad är då felet när mina föräldrar väljer att spendera de pengarna? Och på en bil också, det är inte direkt så att en bil är något onödigt. Det blev ett jävla ståhej, men jag känner mest att mina föräldrar har jobbat ihop pengar. Och varför ska de inte få spendera dem på vad de vill? Den här gången blev det en bil. Och ja, den är dyr, men den är jävligt bra och fin. Och det tyckte mina föräldrar var värt, så fucking chilla. Jag vill bara klargöra att
jag tar inte åt mig när ni sitter och skriver att min familj är rik och jag är bortskämd. Och sen att jag är bortskämd för att mina föräldrar köpte en bil. Det är inte min bil. Ni får göra precis som ni vill. Men jag tar inte åt mig och därför är det ju inte nödvändigt att hålla på. Så. Och apropå bilar, känner ni min röda tråd eller? Apropå bilar så har jag börjat övningsköra. Nu sätter jag min concealer med det ljusaste pudret från Anastasia's Contour Kit. Jag har börjat övningsköra, jag kör typ 3 gånger. Inte jättemycket, men från att inte veta vart bromsen och gasen sitter till att ha köra på motorvägar, i rondeller, korsningar och allt möjligt så känner jag mig ganska nöjd. Jag är långt ifrån fullt utvecklad, men jag tycker att jag har fått en bra början. Och det är väl för att min pappa är väldigt pushande. Han liksom drog ut mig på en motorväg 3 gånger jag körde i mitt liv. Körde 110 km i timmen. Han skulle ju aldrig göra någonting som han vet att jag inte klarar av. Men det var kul. Det är kul att köra bil. Sen fyller jag i september så jag har ju väldigt långt kvar. Jag är mer än ett år kvar tills jag får ta körkort. Men nu sätter jag hela mitt face med Lumina CC Color Correcting Powder. Så där och nu är det dags för the eyebrows. Det jag fruktar varje dag. Mina fula, hatade ögonbryn. Apropå ingenting. Fuck, nu tappar jag min röda tråd. Men jag ska skaffa gymkort. Woo! Jag har haft det förut, men om man säger så här, det är ganska dyrt. För gymkortet här kostar typ såhär 1 och 2, 1 och 3. Och det är väldigt dyrt när man går och gymmar 2 gånger. För det gjorde jag förra gången. Därför så höll jag mig hemma. Och har tränat hemma nu under en väldigt lång tid. Jag har tränat typ såhär minst 3 gånger i veckan hemma. Under en lång period. Och jag känner väl inte riktigt att jag har uppnått de resultaten jag vill. Och därför ska jag väl prova något annat helt enkelt. Och typ köra lite med vikter. För att jag tänker att det kanske kan ge mer. Nu vill jag hålla tyst för att det här med ögonbryn och prata samtidigt är ingen bra kombo. Jag sa inte vad jag använde, men det är ingen nyhet. Anastasia's Brow Wiz. Och sen går jag in med Anastasia's Brow Powder. That was my mirror. Hur bra ska jag vara? Som ny! Vi provar igen. Anastasia's Brow Powder. Fy fan, jag tror inte det här går att rädda. Jag har sagt det förut. Every day is not a good eyebrow day. Vad ska jag göra med mina ögonbryn? Jag har inte sagt vad jag dricker. Jag dricker Nocco Päron. Inget sponsrat. Men väldigt god. Moving on to the final touches. Contour kit. Lite snedborste. Blanda 2 färger. Midsommar är ju nu på fredag. Om jag inte har helt fel. Jo, det är det. Och mina planer är väl lite oklara som vanligt. På dagen ska jag i alla fall vara med min släkt. Och vi ska göra det vi alltid gör. Det finns en liten park här i närheten som heter Furuvik. Där det finns karuseller och så vidare. Så dit åker vi med våra små kusiner. Och är där till typ 4. Och sen är det liksom hopp och lek för de större barnen. Så då ska jag nog ta hem ett tjejgäng. Vara hemma hos mig, grilla, lyssna på musik, dansa. Förhoppningsvis kunna leka. Kunna köra lite lekar och sånt på gräsmattan om det är fint väder, bada. Det hänger lite på vädret. Jag hoppas att det blir bra. Det ser inte ut som det är just nu, men vad fan. Kan midsommar leverera bra väder någon gång? Det blir så mycket roligare när det är bra väder. Sen får vi se om det blir något partaj. Men det är det jag har planerat hittills i alla fall. Skriv gärna vad ni ska göra på midsommar. Det är kul att höra. Nu tar jag återigen det ljusaste pudret från Contour Kittet. Och en väldigt kompakt borste. Och så liksom städar jag upp lite. För att jag vill inte ha bronzer än det här nere. Och sen till det sista, highlighter. Och jag är lat så idag tänker jag bara använda highlighten från kittet.
orkade inte bära med mig ut massa produkter. Och jag har en sak till att prata om. Orange is the New Black, nya säsongen har kommit ut på Netflix. Jag har bara sett typ så här 2-3 avsnitt. Jag trodde ju att jag skulle typ sträckkolla hela serien, men jag är typ lite besviken. Får man säga så? Eller alltså, jag vet inte, jag hade tjejkompisar över när vi satt och kollade på det, så att jag var inte helt fokuserad. Men jag vet inte. Det var inte så här, åh jag vill se till avsnitt, åh jag vill se till avsnitt. Fast i och för sig, avsnitten är typ 50 minuter, så att det är inte så konstigt att man inte vill se flera på rad. Men jag vet inte. Vad tycker ni? Är ni besvikna eller tycker ni att det är toppenbra? Jag vet inte, jag får nog ge er en chans till. Det är lite mer fokuserad, sitter själv på mitt rum, äter chips. Ja, det får vara allt. Jag hoppas ni har tyckt om den här lilla pratstunden där jag sminkar mig. Har jag sagt vad det är för dag idag? Det är tisdag, 21 juni. Ja, så det var det. Ni får ha det jättebra. Kommentera gärna vad ni vill se här på kanalen. För jag har ju mycket mer tid nu när jag har sommarlov. Alltså det är det här när det är lite dåligt väder som det har varit nu ett tag. Det är ju dåligt för att sommarlovet blir sämre. Men det är ju typ bra för mitt jobb, för då jobbar jag mer. För då gör jag inte lika mycket saker, då håller jag mig typ hemma. Och då har jag mer tid för att jobba. Så för mig är det typ bra att vädret skiftar lite, fast nu har vi fått väldigt lite sol. Lite kan vi få. Ja, ni får ha det så jättebra, så hörs vi i nästa video. Puss och kram!